Kan du lista ut vilka av de här som dejtar och vilka av de här som är syskon? Det är det som är premissen i dagens video. Vi kommer se bilder och vi kommer försöka att gissa oss fram till det här. Skriv i kommentarerna om ni fick fler än 10. Så kör vi igång nu. Vi börjar då med den här bilden där tjejen då uppenbarligen, hoppas jag. Det vore väldigt jobbigt om det inte var så, men det känns som det är gravid. Och då tror jag, det kan ju vara en double whammy, men jag tror att den här då Instagram-sidan har tänkt, här kommer folk tro att de dejtar. Men jag kommer inte gå på det, så att jag kommer säga att de är syskon. Bo! Det var en double whammy. Helskotta. Klart de dejtar. Hon är ju gravid, såklart. Vad säger folk då? Siblings 65%, dating 35%. Det är ju på grund av att folk inte litar helt enkelt på det här. De tror för att, ja, det är uppenbarligen en setup. Men det var det inte. Det var det jag var lite oroad för. Att de skulle liksom tänka på det. Och sen, boom. Okej, 0 av 10 helt enkelt. Vi går vidare till nästa. Och då har vi den här. Ett otroligt gulligt par. Nej, de här är ju såklart syskon, det ser vi ju alla. De är ganska lika, ganska snygga. Om de är syskon eller ett par så är de ju väldigt snygga tillsammans. Alltså de är båda snygga. Och då tänker jag mer att de kanske är just syskon. Så jag kommer säga syskon. Okej. 0 av 10. Jag vet inte ens om vi kommer köra 10 runder, men jag tänker att vi kanske kör mer till och med. Men än så länge går det väldigt dåligt. Jag vill ju upp i min egna gräns, som jag sa, 10. Då är man liksom pro. Än så länge går det väldigt dåligt. Vi går vidare då. Jag trodde att jag hade något på spåren där. Här var det lite mer delat i alla fall. Det är inte pinsamt dåligt som förra gången. 47% sa dating, 53% sibling. Kanske då att man tänkte som jag att de var gener, you know. Okej, nästa här då. Intressant. Det här är svårt. Man försöker ju se lite så här, vad finns det för likheter? Men alltså, det är lite spännande ändå, måste jag säga. Jag tror, rätta mig om jag har fel. Nej, jag skojar. Det kommer ju den här hemsidan göra. Att de är syskon. Eller? Man hade ju önskat att man kunde se här. Det kanske står på det här kortet om man zoomar in. Sibling to one of the players. Eller något. Super Bowl. Ja, nej, jag kommer säga syskon. Oj, här var det verkligen split down the middle, 50-50. Det är ganska roligt det här faktiskt, för att man vet aldrig vad som kommer komma och man vet, det känns så otroligt svårt. Det där var 3 av 3 har vi fått. Nej, tvärtom. 3 av 3 har vi inte fått. Värdelöst. Jag borde spärras in. Okej, återigen ett otroligt snyggt syskonpar. Det här ser verkligen ut som ett snygga syskon. Så jag kommer gissa på syskon. Ja, boom. Jätte, inte imponerande, för att jag har verkligen varit otroligt dålig. Här var det 54% sa siblings, 46% dating. Det är ändå, det är inte så att det är så här, 10% tyckte att det var dating, så att jag var otroligt dålig. Det var ändå en majoritet som tänkte siblings. Men ändå, 1 av 10. Det här räknesystemet funkar inte riktigt, för att jag kan ju köra hur länge jag vill tills jag får 10. Eller vi kanske gör det, tills jag får 10. Då kanske ni kan ha kommit till 115 i och för sig. Men då får vi se vem är bättre eller sämre än mig. Här har vi då ett väldigt gulligt norskt par eller syskon. Alltså jag måste säga här, jag tror att de här dejtar. Det känns lite konstigt att ta en sån här bild med en hund. Jag hade inte tagit en bild med min liksom brorsa och min katt och bara selfie time. Men däremot om jag hade liksom flickvän exempelvis, då hade jag ju kunnat tänka mig, nej egentligen inte. Men det känns ändå lite mer date vibe grej att göra. Så att jag kommer säga dejtar. Boom. Ser ni? 2 av 10. What can I say? Här var det dock högre procent som sa dating. Men det är ändå, det är ändå ganska split. Så jag tycker ändå att än så länge går det bra. Och vi hade ett norskt par också, vilket var kul. Norge ligger, ja, ni fattar. Okej, här då. Det här är inte norska i alla fall. Men var kommer vi? Fint område. Jag tror att de vill att man ska tänka att de är syskon. Jag kanske borde säga att de är ett par. Jag kommer säga att de dejtar. För att det känns ändå som att de har lite för mycket syskon features. Och det är då det brukar vara. Alltså, i och för sig, jag har haft fel förut. Men här är det lite mer subtilt. Förra gången, då var det liksom double whammy för att hon var gravid. För att man skulle tänka, och sen, här är det ingenting sånt som skriker någonting. Så att jag kommer säga dating.
Vad var det jag sa? Scrolla tillbaka 5 sekunder så får du höra vad jag sa. Eller inte, du kommer säkert ihåg. Jag vet inte. Det går bra här. Och titta här, det här är det jag vill se. 50-50. Så att det var verkligen, i och för sig, det är inte jättebra att det är 50-50. Då är det ju verkligen halva chansen att man får rätt. Så egentligen var det inte så bra. Jag tror att vi har fått 3, om jag inte missminner mig. Vi ska upp till 10. Det här, det känns som att det går relativt bra. Klassiskt par, va? Jag ser inte hur man skulle kunna se det här som två siblings. De har lite annorlunda smile. Ja, nej, det här måste vara dating. Ja, yeah. Nu börjar jag bli lite för kaxig kanske, men jag tänker ändå att de här ser väl ändå ut som de dejtar, eller? Det är stor chans att man säger fel. Intressant ju. De sitter på ett sätt som är lite mer dejtaktigt. Jag som har riktigt dålig koll på dejtinglivet. I mean, look at me. Jag borde ju verkligen inte ha någon säg i det här, men å andra sidan hade jag också rätt. Så 4 av 10. Okej. Okay. Ja. Glädje. Men det här skulle jag säga typiskt är, man har dansat runt midsommarstången med sin. Jag kommer säga så här, man springer runt och så bara, ska vi ta en öl eller? Med sin. Och så sätter man sig ner, tar en öl och så bara, vill du vara med på min Be Real? Bam, den där bilden kommer fram. Och den bilden tog jag ju då förstås med familj, min sibling. Och därför kommer jag också säga att det är siblings. För i helvete. En lång historia bara för att det skulle vara fel. Det här var svårt. De ser ju, det här kan inte ha varit. Okej, det var ganska, det var medel. Men det känns lite mer så här siblingaktigt att ta de här bilderna. Jag vet inte vad det är. Ja, nej, okej, jag hade fel. Men vi går vidare till nästa runda. Vad fasen? I tanken då att alla de här 3 dejtar. Inget emot. Jag bara frågar. Eller att de är syskon. Och jag tror att vi säger väl dating. Det känns ju som det enda valet. Exakt. Det är så här, varför skulle de ens ha med det här om de inte dejtade? Alla måste väl ändå tänka så här, men de måste ju vara syskon. Hur kan 3 personer dejta? Det var där de föll på mållinjen. Vad säger de då? Idiots. Ha! Det är exakt det jag sa. 69% sa att de var sibling. And I was right. Det här är det jag ville se. Kolla här, 31% snillen. Jag är en av de 31%. Skriv i kommentarerna red, blue, green om ni fick den här rätt. Det var det töntigaste jag sagt idag, men det är bara att kolla på kepsarna så fattar ni. Okej, det där kändes bra. 5 stycken har jag fått nu. Vi går vidare till den här. Det ser nästan ut som att hon gråter i närheten av sin date. Vilken fet powerbank. Okej, den är som den ska vara, tror jag. Ni vet när gamla telefoner börjar så här svälla upp, att de är så gamla. Det här ser lite ut som en sån telefon som har verkligen haft sin sista dag på planeten jorden. Jag hade en sån telefon för övrigt. Det var helt sjukt för att baksidan av min telefon, det här var då innan telefoner hade fast, alltså baksidor som satt fast. Det här var när man hade såna whoop. Och ja, man kan säga så här, den där baksidan, den flög av eller åkte av för att batteriet var så tjockt. Jag fattar inte hur den där telefonen inte typ sprängdes. Här var det ju då inte så, men jag tänkte att jag kunde ändå berätta om det. Okej, här har vi 2. Jag tycker inte att de är jättelika. De har ju lite drag ändå, men jag tycker att de är lite mer dating än siblings. Och jag vet att hennes arm liksom går runt honom så att man ska tänka så här, de kan ju inte vara siblings. Men då välja siblings för att man försöker vara lite smart och tänka utanför boxen. Men jag tänker då innanför boxen och väljer dating. Boom! Yes, alltså jag, är det jag som har gjort de här? Är det jag som har hand om det här kontot? Vem vet, jag är så otroligt smart. Eller vad säger ni? Jag tror att vi har 5 av 10. Okej, 5 snabba då. Vi har definitivt siblings. Vi har definitivt siblings. Ja, det var faktiskt inte bara för att jag sa siblings förra gången. Det kändes som att jag bara sa det för att det måste bli siblings någon gång. Jag tycker ändå att jag får kalla det en win. Eller, vad säger ni? Däremot, den här. Nej, men de här måste ju dejta. Det känns ju helt galet annars. Det var lite för mycket liksom. Det var för mycket som hände. Han ser liksom ut att vilja gifta sig vilken sekund som helst. Ja, det var ju fler som tyckte som jag. Det var ju bra. Otroligt snygga. Det måste vara siblings. Det kan inte vara. Ja, nej. Okej, den här. De ser otroligt olika ut. Eller?
Alltså, det vill säga, de har inga drag som säger så här, ja, de här är syskon. Men just för att de har så mycket olikheter så kommer jag säga att de är syskon. Alltså, för, eller? Ja, jo, jag säger syskon. Det känns ändå så här, det känns väl inte helt galet att säga det. Jag försökte vara utanför boxen. Det är så fort jag går utanför min box. Det är då det går åt skogen. Det hade varit kul om de la till typ så här: best friends, siblings or dating. Men det hade kanske inte gått att ha tre. Men det hade ju varit kul. Alltså att om de här var bara vänner liksom. I och med att de är typ på en buss så kommer jag säga siblings. Eller? Hur tänker jag här nu? Hur tänker jag? Ja, det är faktiskt svårt. Okej, vi har ju en hel historia här. Hon håller en champagneflaska. De är på väg någonstans med en buss. Det känns lite mer typ så här, jag studerar typ och nu ska vi på en utflykt med klassen typ. Så jag kommer säga dating då. Ja, payoff. Och titta här, till och med här. Stor andel trodde siblings. Jag tänkte på storyn och det är där jag vann massa poäng. Eller ja, ett poäng till. 7 av 10. Det känns som att många kommer att ha fått bättre än mig. Okej, här har vi två personer. Hon har ju uppenbarligen precis tagit examen som jag gör om typ 3 dagar. Det är helt sjukt. Ja, det är, jag vet inte varför jag pratar om det här nu, men jag bara kom att tänka på det när vi hade den här bilden. Men, i alla fall, vi har en kille som kramar om sin sibling förstås. För att du vet, det här, hon är tillsammans med någon annan kille, men de har gjort en grej av det här. Hon vet, vi kommer göra slut någon gång i livet, så att det är lika bra att vi inte tar några bilder alls. Då kommer man kunna använda de här bilderna resten av livet. Hon har ju inte kommit på att man kan ta flera bilder. En med liksom bara pojkvännen och sen en med familjen och sen en med familjen och pojkvännen. Så långt hade hon inte tänkt, men därför är det ju förstås en sibling. Yes! Ja, ah, det var inte så imponerande, men ja, det var inte, ja. 8 av 10. Scheisse. Här har vi då 9 av 10, för jag vet redan här och nu att vi kommer få den här enkelt. De här måste vara siblings, annars kommer jag alltså ramla av stolen. Jag var inte sugen på att ramla av stolen, så tack gode gud för det. Och då är vi faktiskt på 9 av 10. Här har vi då Daniel. Vad står det? Welcome. Står det welcome? Nej, molcom. Det är ju lite töntigt att ha en tröja där det står welcome. Å andra sidan har jag haft en tröja där det står wake me up when I'm famous. Väck mig. Eller jag är ju redan vaken. Ja, det går ju inte riktigt ihop allt det där. Egentligen en otroligt ologisk tröja. Det är inte så att man har den när man sover. Man, eller? Det känns ju så här. Man sitter ju på tåget liksom vaken. Ska någon så här springa fram och bara ursäkta, är du vaken? Eller? Det kanske finns någon logik. Det kanske är jag som, ja. Jaja, men de här då, dejtar de eller är de syskon? Jag tror att de är syskon. Helle. Ja, de här måste väl vara siblings. Boom. Tror det här kan vara 10 av 10. Så att nu tror jag att vi är färdiga. Men Douglas skriver här, om jag har räknat fel. Tack för att ni har sett den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Den gick väldigt bra på shorts. Så att ni får jättegärna skriva om ni vill se fler sådana här videos. Och ja, jag tror inte att den här kommer gå lika bra för att det är en vanlig video. Men jag tycker om att göra sådana här videos ändå. Men där har vi det. Ha det så bra. Vi ses. Hej då!